Hej, Gustav här. Jag ska bara ge er en liten kort uppdatering gällande mina sociala medier. Det är nämligen som så att jag har bytt namn på både Instagram och på Twitter. Och där heter jag numera Gurra Official. Alltså exakt samma namn som min YouTube-kanal. Detta på grund av att det inte tidigare har gått att söka på Gurra. Varken på Twitter eller Instagram. Och komma till mitt konto helt enkelt. Så att jag gör det enkelt för mig och döper om mig på både Twitter och Instagram till exakt samma namn som jag har på min YouTube-kanal. Så att det helt enkelt ska bli enklare att hitta mig där. Det är inte så att jag har dykt upp massa fejkkonton eller att det är så att jag har någon privat Instagram vid sidan av. Utan det är bara för att det ska bli enklare att hitta mig så döper jag om mig till samma som min YouTube-kanal. Både på Instagram och på Twitter och heter numera Gurra Official. Blev det mörkt, Ragnar? Kolla stylen. Och brallorna sen. Vilka kalasbyxor var det? Tuggummi. Gott. Jag kom åt den där rackarns lilla knappen. Leasing. Man hyr ut vagnen istället för att nasa i vägen. Hör du, Ragnar? Vilken jädra smäll. Tjena, Harry. Schysst kärra, va? Det är en skeva. Ragge, vår lilla luktande kusin är här. Brorsan, låt inte Harry vänta för länge. Han kanske exploderar. Vilken fin halsduk du fick, Ragnar. Visst fick du? Jädrans dynamit Harry, det namnet gillar jag. Det är en väldigt fin halsduk du har där, Ragnar. Ja, ja. Är det inte lite kallt idag? Tycker inte du det, Ragnar? Ta ändå tjat, Måns. Vad gör din mamma och pappa? Charles Ingvar? Kan man verkligen heta så? Om man såna brallor kan man leta vad som helst. Lillbrorsan, sångaren du vet, heter ju Sven Ingvar. Hammarby eller Djurgården? Djurgården. Bäst att du håller undan på rasten. Hammarby menar jag. Skulle sagt AIK. AIK? För sent. Som två stelbenta nyrop på grodjakt i den afrikanska öknen studsar de ner. Men vi har inga filmisar. Vad ska du byta med? Knallpulvret? Nej! Aldrig det! Inte mina smällare! Ta Harry smällare! Får man göra så mot Harry? Rektor Jansson sa att Harry är en exemplarisk gosse. Nej men så bra, Harry. Ja, det är lysande. Vad kan hända? Jag kan ju ramla ner och slå ihjäl mig. Mm. Här får Harry och en annan vara i fred när vi har våra hemliga möten. Visst är det fint, Sickan? Säg att det är fint. Det är perfekt. Hörde du det, Ragnar? Visst, det är lysande. Så, Sickan, nu kan du dricka. Nej, inte så, Charles Ingvar. Först blåser man in lite luft så att det bubblar lite lagom. Sen surplar man upp en ordentlig klunk så att det kittlar i näsan. Så här, pröva nu. 1009, 1010, 1013. Nu tror jag. Ja, nu. Exakt 13,2 sekunder. Vilken jädra smäll! Hoppar! Nej, jag tycker det är skönt här uppe. Hoppar! Nej, inte Harry. Det är för högt. Jag tycker vi ska heta Jönssonligan. Efter ett visst genialiskt snille. Vem då? Jag förstås. Jag har en plan. Nu igen. Kan du inte ha någonting annat som omväxling ibland? Först behöver vi ett läppstift. Perfekt! Självklart. Du ser ut som en gangster med den där. Sluta tafsa på kranen, du har redan smält i dig 5 glas nu. Lyset. Lyset? Lyset! Är det någon här? Nej. Hoppas förhandlingarna går enligt planen. Sickan kan man lita på. Han har huvudet på skaft. Jaho! Vi tar oss ett glas till, va? Fula gubbar. Ja, men vi slår tillbaka, vet du. Geniet har en plan. Just det, mina herrar. Dags för fas 2. I'm still here. Are you still there? Perfekt sväng! Nej, men titta vad Harry har hittat här. Lysande! Det är helt lysande. Det är tunn! Det smäller!